där. Vi har kommit fram till Sankta Marias källare. Ser inte mycket ut. En fin gammal källare. Jag har inte läst på historien, det kan man göra om man vill. Det här var nog någon slags offerplats för mig. Det ska finnas en lägerplats här uppe också. Jag är på ett område i Borås som heter Bröt. Det är ett gammalt militärövningsställe. Det är inte så stor verksamhet idag. Då kan man gå hit istället och käka lunch. Här har vi lägerplatsen. Det är faktiskt den enda lägerplatsen på hela området. Men här i alla fall. Här satt en skylt förut, man kunde läsa då vad detta var. Så nu var inte skylten där. Så kan jag inte berätta riktigt vad det var för något. Jag har för mig det var någon slags offerplats. Tänkte jag skulle äta lite lunch. Men det började ju regna. Ja, det går bra ändå. Vi kör på. Varmt här i regnet. Myggspray. Det är ju ett måste sån här dag. Lite vatten kvar, kan vi passa på att använda det. Då har jag lite äventyrschoklad. Finns det någon speciell mat som ni skulle vilja att jag lagade? Ni kan väl skriva en kommentar där nere om det är något speciellt
vandringsmat som ni... Ah, det skulle han ju kunna göra. Skriv en kommentar. Jag ska försöka fixa det. Det vore kul. Veta vad ni vill ha. Ja, toppen. Då har jag stressat in med min mat här. Det var inte så skönt att sitta där. Det var för mycket knott. Myggmedlet tar inte mot knott. Men det var inga mygg i alla fall. Ja, så jag får vandra vidare här. Som sagt, glöm inte. Är det något ni vill att jag ska laga så skriv en kommentar.